Ja. Här kommer dunken från Griffin. Ja, men de har skaffat sig lite momentum här. Davis gör det på egen hand och gör det väldigt bra. ...48-42, men Davis går för en trea. Ah! Ja, det är otroligt kyligt. Davis går mot korgen. Ah, skickar i de där poängen! Uppsala, men de får ju inte i bollen. Istället fast break här och nya poäng då.